klappa. Tagning 1. Nej, vänta, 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 nej. Nu har jag nej, nu tappar jag det. There's only one thing that will take you up to the top. You should wear a CKM, CKM. Von der Bellon, ey, ta en dilte och djurarna ramlar ut. Rida, rida. Nej, så säger man inte. Nej, det säger man inte till en vuxen man. Lite mycket. Sådär, så måste man ta rejält. Sådär. Då gäller det att få upp den här. Den sitter. Det är så himla hat. Nej, tajt. Kan du gå? Ja, god morgon. Vad gör läsken där? Jättekul. Tänk att du och jag har köpt truck ihop. You'll never reach your true potential. There's only one thing that... Tusen bollar, bara stor mota i mig, tennisbollarna, sådär. Är du lite killen? Är du lite killen? Ja, du sa. Du anstränger dig rätt hårt, va? En Baltic som kör igen. Är det många kvar? Måste släppa nu. Vi börjar ha det. Ojsan. Nu ska du dra på. Och munskyddet för också. Han hänger fritt. Nej, jag skulle inte vilja springa dejtet mer. Jag kan inte detta. Det är bra, du kan. Men... Det ser bra ut. Fy vad jobbigt det. Jag kommer att svala här förbi precis. Nej! Skratta där!